Kristel heter jag. Som ni vet så kör jag ICA-klassikens skidmoment. Jag har alltså 6 veckor på mig att klara av 9 mils längdskidor. Och nu ska vi testa på lite stavgång som variation. Michaela, vad ska jag tänka på att ha för teknik när jag kör stavgång? Det viktiga är att försöka få med hela kroppen och känna att man jobbar med alla komponenter. Så både bålen ska jobba, armarna ska jobba, tänka på att man aktiverar baksida arm ordentligt, sätet och benen så man får bra tryck framåt. Hur ska jag lägga upp mina pass så att de ska kännas utmanande? Det bästa är att försöka variera passet så mycket som möjligt. Att blanda korta intensiva pass med längre distanspass. Men även köra en hel del backpass också. Jättebra pulsvariationer. Det blir också roligare träning på det.